Då sitter jag här tillsammans med Fredrik Lennström och Anna Andersson som ska reflektera lite över vad vi fick se första passet i Nordic E-commerce Summit 2012. Och vi kan väl säga snabbt att vi tittat på en presentation om Pinterest från Melanie och Devin Duncan. De har själv två e-handelsverksamheter och arbetar mycket aktivt med Pinterest. Har ni några kommentarer på hur upplevde ni det när ni satt och tittade i åhörarsalen? Då börjar man med det första, med Pinterest, och så var det för mig otroligt intressant. Och det gick upp ett ljus för mig vilken nytta och värde Pinterest har för e-handlarna. Mm. Och att man kan utnyttja det på så många olika sätt. Mm. Jag har också, precis som Melanie pratade om, då, att det här är någonting för tjejer och man taggar lite kort och såna här saker. Men jag har liksom inte känt att jag har orkat ta till mig även den nya saken, eftersom det kommer så mycket hela tiden. Men både Devin och Melanie klarade av att förklara nyttan och värdet på ett bra sätt. Mm. Vad känner du för den presentationen? Det var som någon skrev på Twitter att amerikanerna är så amerikanska, och det är rätt skönt. Så här, speciellt de första öppningsnummer på en sån här dagar. För de har ju så enorm energi. Mm. Så det är helt fantastiskt. Mm. Och de bara sprutar ut sig bra grejer. Men jag tyckte att det pekade på det här som var på summit för 3 år sedan när Brian Eisenberg var och pratade. Hur viktigt det är med att skapa, ge värde och ha relevans i det man gör. För lägger du upp en bild på Pinterest som leder till fel plats, ja, då förlorar du vitsen med att göra det. Så jag tyckte hon tryckte ganska hårt på det. Så gör så här, det var väldigt tydligt och bra. Ja, de är väldigt duktiga på att skapa bra innehåll, måste jag säga. Det är liksom, det finns någonting i varenda mening de säger. Det är liksom inga klyschor så på det sättet. Och sen då, just det här med kopplingen då i det här sociala mediet, att man pratar om att man inte ska pusha ut produkter från företagen och sådana saker. Och att Pinterest ger så stora möjligheter då till att det blir viralt. Mm. Så att det är en form av push, men den görs på ett otroligt snyggt sätt då. Mm. Ja, verkligen. Vad tyckte ni om det här med att de jobbar med, alltså, som en prenumerationstjänst på konsulttid, så att säga? Alltså att man kan betala en summa, vet inte om det är i månaden eller hur det är, och så delger de sin erfarenhet som verkligen pratas ju väldigt mycket i USA om det. Jag tror det är en rätt så bra idé, för ofta får en konsult komma in och sen så får han vara där och så får han gå därifrån. Och det blir tråkigt för konsulten, för han får vara med en väldigt kort stund. Man kan inte känna någon engagemang. Nej. På lång sikt. Att nu var jag med och gjorde det här och det hände. Det gick bra eller det gick dåligt. Det är inte alltid att konsulten får vara med så länge. Nej. Så att jag tror det är jättebra att få in en extra röst, så att säga, som återkommer. Mm. Jobbar inte du med det lite grann med en del e-handlare? Jo, det är precis. Jag håller helt med dig. Jag skulle inte... På ett vis, jag tycker det var tråkigt att vara konsult på det sättet och få lov att lämna ifrån mig och inte få vara med liksom hela vägen då. Så det, och jag tror också att vi delar ju med oss mycket mer av kunskap idag än vad vi kanske gjorde tidigare på grund av internet och hela den idén med att vi delar många saker. Det gör att såna här modeller tror jag kan funka bra med att abonnera på konsulttjänster, att man får ganska mycket som kund då. Får vi lite mat här, det är majskyckling. Majskyckling. Oh, gott. Mm. Och sen efter det så lyssnade vi ju till Yves Rocher, Fredrik Lettin. Vad tar ni med er av den presentationen? Att det är intressant att höra det här när han försöker att kämpa för att flytta köpgrupper ifrån postorder till nätet, och att det faktiskt ibland inte ens går. För att de vill handla på sitt sätt. Som han sa, de vill sitta och sprätta de här papperslotter och klistra. Det är klassisk DM som säkert du älskar, Arne. Jo, absolut. Du är både i rätt bransch och rätt ålder också. Ja, exakt. Tack. Fast det kändes väl inte som att han bara ville flytta, utan han ville behålla det också. Ja. För dem, men att hitta nya målgrupper. Det tycker jag, det är väl det som de traditionella katalogföretagen eller postorderföretagen brottas med, att attrahera
de här olika åldersmålgrupperna då, och inte tappa då en ganska stor målgrupp som säkert de här äldre är då, och att de inte känner igen sig. Så att han har ju stora utmaningar i att få ihop en multikanalstrategi. Mm, verkligen. Ja, fast det kändes som att de ändå hade insett liksom problemet att om man låter postorderkunderna handla på med postorder, de är ju jättestort, och sen så tar vi erbjuder de som inte vill handla på postorder det, och de som vill handla butik det. Ja. Jag tyckte det var, jag undrar hur mycket av det här egentligen som de har lärt sig från kundservice för liksom just postorder som har varit dem till nytta för e-handeln, för de är verkligen fenomenal på det. Har ni provat ringt någon? Du är Mr. Shopper lite grann, Anna. Har du provat Ur och Se? Ja, jag har aldrig gjort det faktiskt. Det är en upplevelse. Det är faktiskt det enda som vi Mr. Shopper i år som fick mig att köpa på riktigt. Hon var så otroligt duktig. Ja, kul. Och sen den här... Det som jag tycker är intressant med honom också är hur han får förankra idéer mot ett franskt huvudkontor. Mm. Det kan inte vara helt lätt alla gånger. Nej. Han berättar för mig att han lobbar mycket för sina idéer för andra geografiska liksom, landsmännen där som har ansvar för e-handeln. Och sen kan de gemensamt lobba för någonting då för huvudkontoret i Frankrike. Alltså, jag tror det kan vara... Precis som Lena och Sebastian pratade om senare, att Sverige, det ser annorlunda ut i Sverige med kassor och hur snabbt vi går genom olika saker. Och Sebastian sa att vi är ganska bra i Sverige. Vi är duktiga. Och då blir det ännu svårare att komma från Sverige och tala om för fransmän att så här ska vi göra. För att de är inte där än. I deras vardag så finns inte de här sakerna som finns här. Och det ser inte ut på samma sätt. Och man, i Tyskland är man van att det ska vara så här. Och det är trygghetssymboler till max och gärna många steg för att ingen ska gå vilse och så där. Mm. Och så kommer vi och säger att det ska vara ett steg. Mm. Och sen när de är så stor på fysisk verksamhet, är det ju tredje största varumärket i Frankrike efter Apple och McDonald's, så är det ju Brochet. Ja, det berättade du för mig häromdagen. Fantastiskt. Alltså. Ja. Det tänker man inte på heller. Nej, verkligen inte. Nej. Och sen så efter det då hade vi Stay Hard. Vad tyckte ni om den intervjun som var ganska personlig? Ja. Arne, han fick ju lite... Jag fick prestationsånger. Jag har ju prestationsånger som normalt sett. Jag är också en tävlingsmänniska och vill liksom... Fan, nu måste man komma igång, och sen så får man höra på Joakim då liksom. Då ökar ju den här prestationsångesten, men samtidigt också så blir man också taggad av en sån laid back stil lite grann som man har när han sitter där i soffan, och ändå så hör man liksom, det är målinriktat, det är tävlingslust och prestation liksom som gäller. Och det tycker jag har varit genomgående på de talarna tidigare också före Joakim. Att det glöder. Vad säger du, Fredrik? Ja, för han är ju en sån person som tävlar i allt, förstod man. Men man upptäcker inte det, utan han har det i sig. Mm. Det är ju ganska behagligt att han plockar fram det när han vill någonting. Men i övrigt så det var ju nästan du som talade om för honom att kolla här. Liksom. Nej, och det är imponerande. Verkligen. Jag var ju hälsa på dem en gång inför det här, har jag pratat mycket med flera på Stay Hard, och det är en väldig lust att bli något riktigt stort, det förstår man. Ja. Och alltså, allting verkar vara så planerat i minsta detalj. De förstår att ingenting kommer av sig självt. Så det är väldigt inspirerande. Jag noterade en mening som han sa och som jag tycker jag skrev en tweet precis innan vi satt och sa att den första som har nämnt logistik på förmiddagen, det var kocken. Och det är lite intressant bara det. Men också att han pratade om då att det finns något på baksidan också. Och hur viktig baksidan är. Och det tycker jag också går igen när man pratar med exempelvis Adlibris och de här också. Att de pratar mycket om backend istället för att bara skyltfönstret. Då. Och att det är de som pratar om det och beskriver det, det är de som ofta blir framgångsrika också. Precis. Men vad ser du,
Jag har träffat Stay Hard någon gång och man ser hur det har verkligheten har förändrats från dem. Han brukar berätta att han fick stå och putsa skorna innan han gick och fråga någon om de ville sälja varumärken. Fick sälja varumärken. Och nu har det blivit tvärtom, att varumärken stärks av att finnas på Stay Hard. Och det där finns ju på andra ställen också, att märken som säljs i vissa butiker till vissa kretsar. Ta Junkyard till skatescenen till exempel. Då blir det ett märke, kan bli godkänt bara för att det säljs av dem, och samma är det för Stay Hard då. Så att, mycket sådana transformationer på kort tid i e-handel. Det är faktiskt flera av de som är med som talar i år som vi inte har hört än, som berättar just om det här revanschen när de här leverantörerna som har sagt nej, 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 ni får inte sälja våra grejer, och så sen den dagen de hör av sig och säger att men nu får ni gärna sälja våra saker. Och det är väl också ett tecken, tycker jag, på att e-handeln har utvecklats väldigt väl. Jag träffade svenskt världsvarumärke härom veckan. Och de har pratat om, ska vi börja gå upp på nätet och sälja på nätet eller ska vi låta bli? Och nu har de tagit beslut om att de ska låta bli. Och utan att de säljer via sina andra kanaler då. Och det bevisar, tycker jag, lite grann på att e-handeln har kommit ganska så långt. När man litar på att de kanalerna gör vårt jobb. Och sen hjälper de till istället då. Hjälper de Stay Hard och hjälper de andra som att genomföra det hela. Det är lite intressant att Stay Hard inte har tagit in några som helst extern kapital för att växa snabbare. För han sa det, att det tar lite tid med det tar tid när man inte har tillräckligt mycket pengar. Så att, och jag vet inte om det är timing för hans del som har gjort att det har gått så bra ändå. För har du mycket pengar så kan du dra på hårdare. Vi har ju några exempel på e-handlare i Sverige nu som har mycket pengar och mycket marknadsexponering som kör rätt hårt och får bra tillväxt. Så det är två skilda vägar att gå där. Ja, det är ju mycket diskussioner i e-handelsvärlden om det här med att ta in kapital eller inte ta in kapital. Och det finns ju liksom inget rätt och fel som vi pratade om tidigare, men det är intressant att diskussionen det puttrar överallt, ja, det är kring just det. Så tittade vi lite grann på kassan snabbt med Lena, det vi mystery shoppade just, att amerikanerna har fler steg i kassan än vad vi i Norden har och vad det kan bero på. Vad är din kommentar till det, Fredrik? För mig är det kristallklart faktiskt, för jag tycker kassan handlar om att ett avslut på affären. Där ska det gå så fort som möjligt. Och försäljningen sker på sajten och betalningen sker i kassan, alltså där ska det bara gå igenom, så att jag tror att vi har mer rätt än dem faktiskt. Och sen det här jag tänkte för dig, Arne, det här med lagersaldo. Jag tycker det är jättebra när e-handeln visar liksom lagerstatus så att jag vet om jag kan få grejerna, men att det inte alls visas i kassan, alltså att det blir färre och färre som visar i kassan. Är inte det konstigt? Ja, jag vet inte ärligt talat om jag tycker det är så konstigt att man behöver visa det i kassan. För har man sett att det finns medan man köper så ligger det nu i kassan, eller i varukorgen då. Och att man måste bli påmind igen om att den ligger, att det finns i lager, det känns lite... Fast jag har faktiskt varit med om att en vara har försvunnit när jag har shoppat runt i sajten, så helt plötsligt så har det visat sig att den inte finns. Ja, efter en tid. Jaha, ja. Det var första gången jag var med om det nu. Men för mig är det där lagersaldon, det är en trygghet Lagersaldot överhuvudtaget är ju viktigt som sådant, att man kan exponera det. Och man kan göra det på många olika sätt också. Då. Det tror jag, för det är ju trygghet att man kan beställa och sen att det kommer snabbt sen. Då. Och sen Sebastians presentation om nya kassan. Det får inte du kommentera först, Fredrik. Nej. Utan ja, jag frågade faktiskt Fredrik när vi satt där nere. Är det här så bra som det låter, liksom, att de får upp det här? Och ja, det är det. Och Fredrik har jag så stort förtroende för. Så jag är enormt nyfiken på det här. För det är precis som du säger, Fredrik. Man ska kunna... När man har lagt saker i varukorgen och ska checka ut, då ska det gå fort.
Det får inte vara någon tjafs då liksom. Mm. Men posten har ju också en ny tjänst. Eller hur? Ja, vi har flera nya tjänster. Vi har en utökad identifieringstjänst som är jätte efterfrågad och har varit efterfrågad och som vi har pratat främst kanske tidigare med hemelektronikföretagen då. Och för högre, jag vill säga, högre varuvärden där man får kan få en utökad identifiering. Det bygger mycket på personnumret då, så man inte kan fuska med falska identifikationshandlingar och den biten. Så det tror vi kommer att bli, om inte en kioskvältare, men ändå att vi stärker upp det här med trygghet och förtroende då. Mm. Hur har Klarna jobbat för den här lanseringen? Har det varit hektiskt, kan jag tänka mig? Ja, det har varit hektiskt. Det har det varit. Vi har ju, på Klarnas huvudkontor så har vi våning 5, 6, 7 och 8. Och på våning 6 sitter ledning och sälj och på våning 7 sitter utveckling. Och jag har spenderat ganska mycket tid på våning 7 nu med utvecklarna. Och det blir bara mer och mer personer i det där rummet som sitter och utvecklar kassan, så att vi sitter på varandra i det här rummet. Så att det har varit ett otroligt fokus. Men det här nu att ni lanserar hela kassan, kan man väl säga, eller? Ja, det kan man säga. Att vi ger möjlighet för e-handlarna att få en färdig kassa. Det handlar inte om att ersätta e-handelsplattformen, utan e-handelsplattformen kommer fortfarande integreras med Klarna. Mm. Men vi kommer servera mycket logik som inte e-handlaren behöver fundera på, eller plattformsleverantören inte behöver fundera på längre. Och det jag tycker är intressant, och nu måste jag ju ta er båda två när ni ändå sitter här, det är ju det här att ni både inom logistik, men framförallt kanske inom betallösningar, att ni är såna vänner. Det är som hårdna konkurrensen, eller är det bara så vackert så att alla i handeln liksom delar med sig? Och... Ja, det är fortfarande en jättegod stämning emellan oss konkurrenter. Och jag har varit med ganska länge, i 20 år i den här logistikvärlden, om inte längre. Och jag har ju också varit med om det, vi tålde nästan inte varandra, vi konkurrenter inom logistikbiten. Men nu så, vi pratar ju med varandra, både Bring och Schenker och det, och vi står här ute och jag twittrar med flera av mina kollegor i branschen och sådana saker. Så det tycker jag är bra, och det tror jag det är utvecklande. Mm. Ska vi ta någon fråga med Arne ute i loungen? Har du lust att hitta någon partner? Har du någon annan kommentar, så får du jättegärna ta det innan. Jag tänkte också på betalningar lite grann. Att nu ser vi då en kraftig utveckling av betalningarna och kassan, och man ska gå igenom snabbt och få ett snabbt avslut. Om man tittar då på den fysiska butiken och butiksdatasystemen och de kassorna där. Det går ju inte lika fort. Mm. Eller hur, Fredrik? Eller vad säger du? Ja, jag sysslar mest med nätet, så jag vet inte. Ja, men när man ändå pratar multikanal och omnichannel och sådana saker, och att det är det som växer så kraftigt, då är det ju också viktigt att de här bitarna följer varandra. Och det tycker jag inte riktigt att det gör idag. Då. Mm. Så att vi pratar om att man ska jobba lika i alla kanaler. Mm. Och då borde det vara att man jobbar lika även på betalningsbiten i de olika kanalerna. Mm. Så det var en liten reflektion där. Ja, bra reflektion. Ska du göra dig redo? Och jag gör det. Ni kan väl spara maten till lite senare då? Vi sparar maten till dig. Absolut, jag lovar det. Fredrik, medan Arne springer ut, vad tyckte du om arrangemanget? Vad tyckte du om Patrik där bakom som spelar musik åt oss? Visst var det fantastiskt? Ja, det var mysigt. Jag fattade inte heller att han hade valt låtar. Nej. Men sen så började det ju gå upp att det var liksom special. Mm. Han har gjort ett fantastiskt arbete och läst på om talarna. Och han står bara och leder borta. Men det var ju en rolig tappning. Rama in det på ett annat sätt. Mm. Det som jag ibland kan uppleva med konferenser är att det blir lite dipp mellan föreläsningarna ibland. Mm. Om man kan väva ihop det på ett snyggt sätt så att man nästan är rädd att gå på toaletten, för då kanske man missar något. Ja, just det. Men var en sak jag tänkte på, det här med att med Lena, hon nämnde att det gick nästan för fort att handla. Och jag tror att det är ett alldeles för defensivt tänkande att fokusera på problem istället för på möjligheter. Jag tror att svenska e-handlare, och kanske svenskare generellt, behöver göra tvärtom. Hur då, menar du? Jag kommer ihåg det när
På ett tidigare jobb så skulle vi göra en stor förändring. Och då, men tänk om det blir så här. För de här cornercasen, de här undantagen, kommer det att bli sämre? Ja, men för de 99%, den stora massan, så kommer det bli bättre. Men är det inte ett problem att knappen säger olika hela tiden? Jo, alltså det att man är ett ibland problem. Inte för det, för när vi testade i år så var det verkligen så att vi inte fattade att vi hade köpt. Absolut. Vid vissa tillfällen. Absolut. Det kan man ju inte försvara att det står gå vidare och sen så helt plötsligt så har man köpt. Utan står det gå vidare, då är det inte köp. Men står det köp, då ska det vara köp. Ja, precis. Och jag tror att vi kommer komma närmare det. Bland annat våra nya kassar öppnar vägen för att kunna ha köpknappar. Mm. Inte lägga kundvagn utan köpknapp. Mm. Så man har, när man klickar på knappen så köper man. Mm. Fast jag gillar avsluta köp. För då vet jag att nu är det definitivt. Liksom. Ja. Det där köp kan ju stå lite överallt utan att det faktiskt innebär att man köper på... Precis, men jag tror det är viktigt för e-handlare att tänka på hur man uttrycker sig och att man försöker att vara väldigt tydlig med det. Att säger man köp, då är det köp. Och det, köp är inte gå till kassan eller något annat. Så man får vara noga med orden. Mm. Ja, verkligen. Ha någonting annat som man märker med publiken som sitter... Hur mottas alla de här historierna vi har? Du har ju följt Twitter kanske lite grann. Ja, jag har följt Twitter. Och inspirerande kan man väl säga. Mm. De inspireras av amerikanerna. Mm. Och de inspireras definitivt av Naumberg på Stay Hard. Mm. Så man vill vara en entreprenör. Jag tror det finns väldigt stor uppskattning för en entreprenörsdriven verksamhet. Jag tror också det. Nu har jag fått tecken att Arne har hittat någon där ute och pratar lite grann. Ska vi lyssna till det? Yes. Ja, det stämmer bra det. Jag har Johan Elmberg från Sapient Nitro med mig. Och vi ska höra Sapient Nitro. Vad är det för företag? Sapient Nitro, vi är ett av världens största konsultföretag inom just e-handel och digitala upplevelser. Och vad gör ni för att skapa bättre förutsättningar för e-handeln? Ja, vi tror ju att i och med att vi hjälper våra kunder att identifiera nya möjligheter, att knyta ihop alla olika kanaler och att helt enkelt hjälpa våra kunder att möta sina kunder, så skapar vi bättre användarupplevelser och ger våra kunder bättre affärer och bättre lönsamhet. Mm. Har ni funnits länge i Sverige? Vi har funnits i Sverige sedan 2005. Vi har fört en ganska anonym tillvaro, men nu räknar med att växa här i samma takt som vi har vuxit i England och USA. Ja. Och vad tycker du om dagen så här långt då? Ja, jag tycker att det är väldigt spännande, väldigt inspirerande talare. Det är alltid roligt och jag upplever ändå att vi ligger trots allt ganska långt fram i Norden och Skandinavien inom att förflytta oss digitalt. Men vi har ändå väldigt mycket att lära av våra internationella kollegor som vi fått se här redan under förmiddagen. Ja. Känner du att det är liksom det som du har hört, att ja, det här har jag hört förut, att det är bekräftelser mer, eller är det någonting nytt som du tycker att som du har lärt dig idag? Nej, det är också väldigt glad för att det har varit mycket nytt, mycket lärorikt och inte som man kanske kan uppleva när man lever i den här lilla, om vi får kalla det ankdammen då, att det är gammal skåpmat, men det har absolut inte varit. Ja. Är det någonting som har stuckit ut mest tycker du? Nej, jag tror inte lika med så många har kommenterat, så är ju just Pinterests oerhört snabba tillväxt och betydelse i den här världen har slagit mig. Ja. Hur påtagligt det är och hur verkligt det är. Och hur fungerar det här på mässgolvet tycker du då? Har det blivit lite rörelse och folk i montern och sådana saker? Ja, det är väldigt mycket rörelse och väldigt mycket folk i montrarna och många spännande diskussioner. Ja. Mm. Vilka kunder jobbar ni med? Har du exempel på det så kanske folk vet lite grann vad det är för kunder ni vänder er till? Ja, globalt sett jobbar vi med många av de största inom digital handel, det vill säga Target, Staples, JCPenney, Marks & Spencer, många av dem som fokuserar nu på multikanal. Mm. I Sverige jobbar vi bland annat med Clas Ohlson, Nilsson Skor, Scandic Hotels. Mm. Och Clas Ohlson har nyligen lanserat sin nya uppfräschade e-handel, om vi får kalla det för det. Mm. Ja, vad bra Björn, tack så hemskt mycket. Ja, tackar. Tackar. Tack.
här är vi nog tillbaka nu i studion och vi sitter och smaskar i oss majskyckling, tror jag det var. Mm. Det var ganska gott faktiskt. Ja, det smakar gott. Det här med mat på konferens är ju inte helt lätt. Man ska laga mat till så många och hitta en maträtt som faktiskt går att få ut på en gång till så många. Mm. Pannkakor hade ju funkat. Det funkar ju alltid i för sig. Ja. Man hade kunnat fått en yoghurt också. Det hade gått bra. Ja, vad ska vi prata mer om kring vad vi såg? Det verkar som att Pinterest har varit väldigt... Ja, det var intressant för många även där ute som har diskuterat det, precis som Sapient sa. Alltså, jag kan ändå inte, även hur bra det låter och hur intressant det verkar vara. Jag har ju Pinterest själv, men det är ju en ny sak. Liksom. Kommer det här att vara det här som tar över hela världen nu? Eller ska man ta det lite lugnt med att satsa på allt nytt? Ja, det där är ju svårt, alltså, speciellt om man sitter som e-handlare, att man ska avdela folk som lägger stor kraft på någonting som man inte vet kommer att funka. Det blir en resursfråga ofta. Och jag tror man får, det kan nog vara väl så bra att välja en kanal som man blir duktig på och behärska. Men bevaka allting nytt såklart. Facebook har ju... Senaste diskussionen har ju varit lite grann att det blir inte så bra sälj utav Facebook. Pinterest kanske är lite annorlunda. Det kan hända. Jag lyssnade på ett webbinar med Melanie innan då för att jag skulle veta lite grann om hur de pratar och tänker kring Pinterest. Och det var väldigt tydligt vad som funkar på Pinterest. Gärna sådana här scheman med så här knyter du en slips eller så här gör du en inbakad fläta eller vad det nu kan vara. Mycket kunskap i bilder, det funkar väldigt bra. Ja. Kanske inte helt otroligt, men återigen det här värdet man behöver bygga i allt man gör på webben är väldigt viktigt. Så jag tyckte det var lite intressant med Sebastian Heimfors, för han var lite skeptisk så där mot Pinterest och det är en ny sak, liksom, ska man verkligen sätta sig in? Vad är det för någonting? Ja. Men han var väldigt taggad efter och prova vad det skulle kunna ge. Jo, men det är ju typiskt en sån bransch med mycket inspiration och kunskap. Du behöver ha inspiration för att köpa kläder och bli sugen. Men sen behöver du ha kunskap för att välja rätt. Ja. Det var ju någon som twittrade, hur ska jag använda Pinterest? Jag säljer servrar. Kanske lite svårare. Ja, man kan pinna servrar. Ja, men det finns säkert. Vi brukar ju lägga ut på vårt intranet bilder från serverhallen. Det är ju väldigt uppskattat. Vilka är det som tittar på de bilderna? Ja, det är våning 7. Det är våning 7, ja. Utvecklar våningen. Ja. Du har ju tittat lite grann på agendan framåt nu efter lunch. Är det någonting särskilt du ser fram emot där? Ja, det ser intressant ut. Ja. Ja. Jag kan nog inte välja någonting exakt. Du kommer inte ihåg vad det är. Ja, exakt. Så berätta gärna. Mikael Olander. Ja, det är ju... Per Svärdsson. Exakt. Det är de nu det kommer inte gilla att du inte kommer ihåg att de skulle komma. Jo, jag kommer ihåg att de skulle komma, men jag var osäker på om de var imorgon eller nu. Mm. Alltså det är det jag ser fram emot mest. Mm. För Mikael Olander har ju aldrig varit någon offentlig person. Nej. Så det blir väldigt spännande. Mm, det ska bli väldigt spännande. Men du har träffat honom? Jag har träffat honom. Mm. Jag fick lite hjälp från Sebastian Siemiatkowski som... hjälpte mig att få en träff med Mikael och då gick det väldigt bra. Han är en fascinerande person, så jag ser fram emot det också. Nu har vi Arne ute som har haft någon igen som ska fråga om vad de har uppskattat under förmiddagspasset. Jajamensan, här är vi ute på golvet igen här och jag har haft Anders Fagerstedt från 30. Anders, vad gör du på 30? Jag är logistikchef på 30. Ja. Och hur har du upplevt förmiddagen hittills? Väldigt spännande, intressant. Vi känner att vi har varit med i branschen ett tag och det är kul att se mycket nya intryck. För mig, jag jobbar mycket med logistiken och det här är lite mer säljorienterat, men det är ändå spännande för mig att uppleva det också. Mm. Du som logistikchef då, jag skrev på Twitter här tidigare att den första som nämnde logistik var kocken. Men hur tycker du liksom logistik och de här ämnena hittills? Tycker du att de hänger ihop någonting? Ser du någonting utifrån din profession? Att du har nytta av det som sägs här på förmiddagen?
Absolut, allting hänger ihop. Det är en helhet. Vi kan inte sälja om vi inte får ut produkterna. Så att, för mig är det viktigt att se hur säljet kommer, hur vi kan arbeta med logistiken för att förbättra hela verksamheten. Ja. Och mycket av de idéerna här som finns idag och som kommer upp här hjälper mig i mitt arbete också. Är det någonting som du tycker har varit speciellt givande nu på förmiddagen? Alltihopa är ganska givande. Alltså det är spännande att se. Det är lite olika infallsvinklar, vilket är bra. Mm. Spännande att se amerikanerna, hur de hanterar sitt. De är väldigt säljfokuserade och där har vi kanske mycket att lära här i Sverige. Men som vi pratar om kassan och säljkassan också, där kanske vi i Sverige är duktiga och det ska bli spännande att se vad Klarna har. Ja. Och vad har du för förväntningar nu på resten av dagen då? Kanske kvällen också? Kvällen blir mer, då blir det umgås, träffa kollegor, prata lite gemensamma erfarenheter. Ja. Resten av dagen, det ska bli spännande att se vad vi får höra och vad företagen har att erbjuda. Mm. Hur förbereder ni er för en sån här dag? Tittar ni över vilka som ställer ut och träffar ni leverantörer och olika och hittar lite nya, så här, nya företag och nya personer? Ja, så det blir för mig i alla fall. Jag går ju inte att se mycket vad som finns här. Det är mycket folk här som jag träffat tidigare, men väldigt mycket nytt folk också. Så att det är ganska svårt att förbereda sig helt för vad man ska göra. Utan det är grund till vapen, försöka ta in nya intryck. Ja. Ja, hoppas du får en spännande eftermiddag också. Ja. Tack så då. Tack. Hej. Är det bra så? Tack så då. Jättebra. Ja, då är vi tillbaka här. Arne tycker om sin roll, tror jag. Jag tror han älskar det. Ja, jag tror också det. Christer Ulfbåge får se upp. Det blir lite hög press på dig där när du ska göra det i eftermiddag. Ska du ut och intervjua? Oj då. Mm. Det blir spännande. Det här var en liten hälsning från oss på Nordic E-commerce Summit. Klarna, Posten och Nordic E-commerce Knowledge arrangerar. Och jag tänkte vi ska avsluta med att Patrik får glänsa lite grann med sin fantastiska talang för musik.